Hej, jag heter Robert och kommer från Adidas Padel. Jag är glad att få vara här och presentera några av våra nyheter till racketspecialistens kunder. En av de stora nyheterna är att Adidas har valt att försöka hitta ett rack för att få en långsiktig ekologisk hållning. Vi har valt att ta fram en green paddel där vi jobbar dels med att en textil istället för glasfiber eller en karbon i ramen. Och vi har även ett grönt löv, vilket betyder att Adidas för varje sålt rack miljökompenserar med 3 kvadratmeter skog. Och det här ska då vara en del i att då miljökompensera för utsläppen som är vid rackettillverkningen. Målsättningen är ju att vi till slut ska ha ett rack som är helt återanvändningsbart och helst då också gjort av återvunnet material. Det här tänket med miljö kommer även med på våra absoluta nya topprack, Metalbone. Det är ett rack som är framtaget för att Alle Galant ska spela med under 2021. Och det är ett väldigt styvt rack, men man vill också här ha det gröna lövet med för att påvisa att det är miljökompensering. Det är också ett väldigt lätt rack för att vara topprack, och varför vi har valt att göra det kommer Niklas gå in med på när han presenterar hela vårt sortiment som finns på Racketspecialisten. Hej, Niklas här på Racketspecialisten. Vi börjar med att tacka Robert för hans prestation. Vi befinner oss just nu i paddelhallen där vi precis har testat Adidas nya racketserie. Jag tänkte att vi går igenom de olika serierna lite kort, och vi tänkte börja med den lite enklaste serien som de har då. Och då har vi då RX-serien, där vi kan börja prata om RX30 som den här heter. Det är då ett racket som kommer med en rund utformning. Man jobbar med en medelbalans och en vikt på 360-375 gram. Vidare lite om hur racketen är uppbyggd då. Man jobbar med glasfiber både i ramen och i slagytan, just för att göra den lite mjukare och mer skonsam. Även foamet inuti så jobbar man med en väldigt mjuk typ av foam, just för att göra den lite snällare helt enkelt. Just på den här modellen så har man också förstärkt den lite i halsen för att göra den lite mer vridstyv så att den inte ska bli allt för mjuk, utan styver upp den lite helt enkelt. Lite om hur den känns på banan då. Om det här är ett racket som, precis som specen säger, känns väldigt förlåtande och väldigt skonsam i spelet. Även om det kommer lite fel i träffen så kommer du känna att du inte alls blir så hårt straffad, utan du får ganska bra fart utifrån racketen och behåller hyfsat med kontroll. Det här är också ett racket då som passar för dig som kanske till exempel har väldigt stora problem med armen och vill hitta ett väldigt förlåtande racket, så är det ett klockrent val för dig. Kikar vi lite på det när det är det offensiva spelet och du ska gå till attack och trycka på mycket, så är det ett racket som kommer hjälpa dig som kanske inte har det naturliga klippet bakom. Just då den är så pass mjuk så är det mycket lättare att få racketen att flexa in och sen få fart utifrån det. Så även om du inte kan trycka på sådär jättebra själv teknikmässigt och styrkemässigt, så kommer racket hjälpa dig väldigt mycket. Det här är då ett racket som jag kanske inte skulle rekommendera till dig som är lite mer avancerad spelare som kommit ganska långt i din paddel. Just med tanke på att har du ett bra tillklipp så kommer du uppleva att den istället blir lite slö i responsen. Men för motionärspelaren eller dig som är helt ny på paddel så är det ett klockrent racketval, tycker jag i alla fall. Kikar vi vidare lite så har vi då RX20 Lite. Och det är då som benämnt med light och lite lättare racket. Den kommer på 345-360 gram i vikt. I övrigt så är den ganska lik. Även här jobbar man med en medelbalans. Den är också rund i utformningen. Också bygger på glasfiber i konstruktionen. Och så har man en mjuk foam inuti. Här har man lite en annan typ av rackethals. Som enligt Adidas själva då ska stå lite mer för kontroll om man jämför med den andra modellen, RX30 då. Som rackethalsen där ska bidra till lite mer power ut från racket helt enkelt. Kan vi säga att de påminner väldigt mycket om varandra i spelet faktiskt. Man känner absolut att den här är några gram lättare. Så det här blir då ett ännu bättre val för dig som kanske vill vara försiktig om din arm. För herr eller damspelaren som trivs med lite lättare racket för att snabbare och kvickare hitta rätt i bollen. Och den kommer också helt enkelt gå lite snabbare och finare genom luften. Så att ett väldigt bra racket för en nybörjare som kanske vill ha ett lite lättare racket att svinga runt med just för att komma igång med sin paddel. Kollar vi då på den sista modellen så har vi RX10. Det här är då ett racket som, likt de andra modellerna, rund, medelbalans. Om man går tillbaka då till vikten 360-375 gram.
Samma sak här, glasfiber, ram och i slagytan. Mjuk foam inuti. Här har man inte någon förstärkning i rackethalsen, vilket gör att jag tycker att det här blev den mjukaste varianten av de här 3 modellerna. Så söker du verkligen den här maximala komforten och mjuka träffkänslan, tycker jag att det här är det bästa racket att välja av de här 3. Men summa summarum, väldigt lika allihopa i sättet de beter sig på banan. Jag tycker det är väldigt spännande att Adidas har kommit med de här nya modellerna som då istället är runda utformningen. De hade ju tidigare i sitt lite billigare segment hade de diamantformade racketar som då är lite mer svårspelade och kanske vänder sig till dig som har spelat lite mer padel. Så med de här mjuka kombinationen med att den då är rund och förlåtande gör att jag tycker man träffar målgruppen väldigt mycket bättre. Om vi sen går vidare och kollar på S-Nova-serien så är det då 2 olika modeller som kommer. Där vi kan börja och kika på S-Nova Carbon 3.0. Det här är ett rack som kommer med en diamantform. Man jobbar med en topptung balans och en vikt på 360-375 gram. Vidare lite om hur racket är uppbyggt då. Ja, här jobbar man med kolfiber i själva ramen och man jobbar även med 6K kolfiber i slagytan. Det här är då någonting som gör att det blir betydligt styvare jämfört med de tidigare modellerna som vi pratade om. Kollar man på kärnan inuti så jobbar man vidare här faktiskt med en lite mjukare typ av kärna just för att kompromissa lite mer lite styvare slagytan. Det kan tilläggas också att man jobbar med sandpappersstruktur i själva slagytan också, vilket då ger lite extra effekt i till exempel sliceade volleys i bandechan eller om du vill ha lite extra effekt och du försöker kicka den ur buren. Kollar man lite hur det här racket beter sig på banan då. Om det här är ett racket som verkligen vänder sig till dig som är en lite mer offensiv spelartyp. Också då den är lite styvare så gör det att man blir lite mer straffad och det kommer fel till bollen. Så att kollar man i det defensiva spelet så gäller det mycket att du försöker jobba rätt i träffen, behöver jobba mycket med fötterna för att verkligen hitta den här sweet spoten. Även om du väl kommer rätt i sweet spoten så kommer dock racket att ge dig ganska mycket fart utifrån den. Så att i det defensiva spelet tycker jag inte riktigt att det var en vinnare faktiskt. Om du däremot kollar det offensiva spelet, om det är där man verkligen känner att racket är tillverkat för så att säga. Det är ett racket som, då du trycker på väldigt ordentligt så kommer du utvinna väldigt mycket i form av fart och du känner också en väldigt solid och skön träffkänsla i racketen. Den här kommer kräva lite av sin spelare då just med tanke på att den är lite styvare. Men jag tycker tack vare den här lite mjukare foamen inuti så blir det inte allt för taskigt. Så att jag skulle säga ganska duktig motionär till avancerade spelare tror jag kommer finna det här som ett väldigt bra alternativ om du just då söker lite mer offensivt vapen. Kikar vi vidare så har vi S-Nova Carbon Control 3.0 då, alltså kontrollmodellen. Den här är då rund men kommer med en medelbalans. I övrigt har vi egentligen samma specifikationer, samma typ av teknologier som vi har i diamantformade racketen. Lite om hur den här beter sig på banan då. Ja, men ganska stor skillnad faktiskt. Här känner man verkligen att man har större fördel i det defensiva spelet. Om du vill hitta precision i lobbar, om du vill hitta liksom en liten droppe med nät och liknande så är det mycket lättare tycker jag att hitta det med den här typen av racket då. Man kan säga lite nackdelen, ja, absolut, i det offensiva spelet. Just med tanke på att inte balansen ligger lika högt upp, du har inte diamantformen, så kommer du inte riktigt få samma effekt när du väl trycker på. Men samtidigt, det är ett runt racket som ändå har en medelbalans. Många runda racktar brukar ju tendera att ha en låg balans. Men här jobbar man med medelbalans istället. Så jag tycker ändå att den svarar helt okej i det offensiva spelet också. Men mer ett bättre val för dig som söker mer kontrollprecision och tycker att du själv har bra tryck och inte behöver så mycket mer hjälp med att få fart i slaget helt enkelt. Jättetrevligt racket som jag tror kommer passa kanske lite mer bredare typ av range-spelare. Så att du som är motionär men vill ta klivet upp på lite styvare racketval, få lite mer utvinning från när du väl trycker på, så jag kommer finna det här som ett jättebra racketval. Går vidare till nästa serie så har vi faktiskt serien som varit absolut mest populär ifrån Adidas. Det är Adipower-serien. Där man tidigare då har haft Adipower 2.0, Adipower Control 2.0 och Adipower Light Control 2.0. De här 3 modellerna har varit så pass populära så att man kände inte riktigt från Adidas att man ville göra någon skillnad på dem, utan det är kvar med samma typ av teknologier. Det enda man har gjort är att man lagt en annan design på dem helt enkelt och döpt den till 3.0 istället då. Med det här sagt så tänkte jag att vi lägger inte så mycket fokus med dem med tanke på att det inte är så mycket nytt. Det som jag istället tänkte prata om är att man har kommit med en helt ny Adipower Light-serie som man kallar det då. Om vi kikar lite på dem då så har det då Adipower Light till att börja med. Det här är ett rack som kommer med en diamantform, man jobbar med en topptung balans. Och skillnaden på den här då gentemot Adipower 3.0 då, det andra diamantformade alternativet, är att den är betydligt mjukare. Man jobbar med glasfiber i både ram och slagyta och man har också en mjukare foam inuti racketen. Vidare så tycker jag ändå att den känns påkostad
och känns inte allt för mjuk i spelet, utan den känns ganska vridstyv och stabil. Jag tror mycket av det har att göra med att man har den här dual exoskeleton-teknologin då, som är i själva, vad ska man säga, utsidan av racketramen, som är densamma som man jobbar med på den lite mer påkostade AdiPower 3.0 då. Så att, ja, ett mjukt racketval, men som ändå tycker jag inte känns för fladdrigt, om ni förstår mig, utan känns lite mer vridstyv. Lite hur den här betes på banan då. Ja, men det här är ett racket som verkligen vänder sig till den lite mer offensiva spelartypen. Som kanske känner att vanliga AdiPower blir lite för styvt. Man kanske inte har det där tillslaget för att kunna jobba ut responsen utifrån racketen. Eller så kanske man bara vill vara lite ställare mot armen. Eller bara helt enkelt trivs med den här lite mjukare och komfortablare träffkänslan. Man kan säga att det defensiva spelet har en liten nackdelar. Just när den är så mjuk så tar den inte i så mycket, och kommer rätt så kommer racketen att ge ganska mycket fart ut. Vilket gör att du inte kommer känna av sådär jättefin och härlig kontroll. Så att jag skulle säga mer för dig som verkligen vill stå framme vid nätet, styra spelet och utnyttja ett offensivt spelsätt då. Men jättetrevligt racket för den typen av spelare. Kikar vidare så har vi AdiPower Control Lite då. Bygger egentligen på samma typ av teknologier. Skillnaden är att man jobbar med en rund utformning och en medelbalans istället då. Det här är ett racket tycker jag som det låter då i namnet och så som spelsen säger. Man får betydligt bättre kontroll och precision i det defensiva spelet. Här blir det inte alls lika straffad heller tycker jag. Då du inte riktigt hinner hitta rätt i bollen och den andra då flög lite för mycket. Tycker jag att du mycket bättre här fick bollen lite mer dit du ville. Kollar man på det offensiva spelet, då du står framme vid nät, ska styra, ska trycka på mycket, tycker jag ändå den svarar helt okej. Just då den är så pass mjuk kanske inte är något för den allra mest avancerade spelaren som kanske vill ha då ett lite styvare racket som svarar ännu bättre. Men för dig som är en duktig motionärspelare eller kanske till och med nybörjare, tror att det här kommer att vara ett klockrent racketval. Just med den runda formen blir också den här lite mer förlåtande jämfört med den andra AdiPower Lite då. Kikar vi på den sista och tredje modellen i racketserien så har vi då AdiPower Woman Lite. Egentligen i stort sett en kopia kan man säga av AdiPower Control Lite. Skillnaden är att man går ner till 345-360 gram i vikt då. Så lite lättare racketval för damen eller herren som vill ha helt enkelt en lite snällare racket mot armen. Eller som helt enkelt tycker att det blir lite mer lättsvingat och trivs lite mer med lite lättare typ av racketval då. Jättetrevligt med alla de här nya racketterna tycker jag i AdiPower-serien. Som då som sagt var varit en lite för styv och lite för svårspelad racket tror jag för många där ute. Så har ni känt det och testat på dem sedan tidigare, tips är att kika på AdiPower Lite-serien då helt enkelt. Om vi går vidare och kikar på en väldigt spännande serie så har vi kommit till Metal Bone. Det är en serie bestående av 2 olika racketar där bägge ingår i då Green Paddle-satsningen från Adidas. Vilket innebär att för varje racket som säljs så planterar man nya träd. Så väldigt fin satsning tycker vi från rackspecialisten att Adidas har gjort just där. Kikar vi lite på Metal Bone-racket då, den vanliga standardvarianten, så kommer det med en diamantform. Man jobbar med en topptung balans. En ganska låg vikt som standard då på 345-360 gram. Någonting som är lite speciellt då med det här racket är att den kommer faktiskt med vikter till. Där vardera vikt, man har 3 på vardera sida utav rackethalsen. Där varje vikt väger 2,5 gram. Så man kan då utifrån de här 345-360 gram vikta upp det med ytterligare 15 gram helt enkelt. Kikar vi lite vidare på racketens uppbyggnad så jobbar man med kolfiber i ramen. I slagytan så jobbar man med en kombination av kolfiber och aluminium då. Aluminium som är ett väldigt styvt material och också väldigt lätt att jobba med. Så att den kombinationen gör att det blir en ganska styv träffyta helt enkelt. Man har också lagt strukturen då i form av sandpapper på själva träffytan. Kollar man på kärnan här inuti så har man tack och lov tänkte jag nästan säga det, men lagt en väldigt mjuk kärna. Och det här är någonting som jag tycker är väldigt smart med tanke på att det är då väldigt styv typ av slagyta i själva racketen. Sen har man också klockan 12 här uppe och även i rackethalsen lagt till förstärkningar som ska styva upp racketen ytterligare. Så allt det här tillsammans gör att jag tycker att det var väldigt bra val att lägga en lite mjukare foam så att den inte blir allt för taskig helt enkelt i spelet. Kikar man lite mer hur den känns på banan då. Det här är ett racket som vänder sig till den lite mer offensiva spelaren. Har en extremt skön träffkänsla tycker jag då du väl hittar rätt i träffen. Just den här diamantformen ligger träffbilden lite högre upp i racketen. Vilket gör att du kommer ganska nära den här förstärkningen då. Det här gör att det blir en väldigt styv typ av träffkänsla. Vilket jag personligen trivs med. Och framförallt i det offensiva spelet då. Med all den här kombinationen av formen, med balansen.
med att de har styvat upp den här och då att det är lite styvare träffyta gör ju att kommer du rätt och kan trycka på så kommer du få väldigt mycket fart och kraft med det här racket. Nackdel då? Ja, i det defensiva spelet kommer du fel i träffen så blir den inte så pass förlåtande som man kanske hade önskat. Så att, ganska svårspelat racketval som passar den offensiva spelaren som vill få ut så mycket som möjligt och du väl kommer rätt i bollen. Kikar vi lite på Metalbone Control då, så är det likt den där i väldigt mycket i specifikationen med vikten och liknande. Skillnaden är egentligen att man här jobbar med en rund utformning och en medelbalans istället. Så att racket är ju då, för dig som vill testa på den här nya typen av teknologin med vikten och även förstärkningar här uppe, men som istället prioriterar lite mer kontroll och precision i ditt spel och inte heller vill bli så pass hårt straffad. För tack vare den runda formen så kommer du känna den här lite mer förlåtande jämfört med den vanliga Metalbone helt enkelt. Så att, ett jättetrevligt racketval som jag tror att framförallt lite mer avancerade spelare kommer finna som jätteintressant. Då har vi kommit fram till det sista racket som jag tänkte presentera idag. Och det är då Adidas Green Paddle. Det här är då ett racket som namnet benämner då finns med i deras Green Paddle-satsning. Där varje racket som säljs bidrar till att fler träd planteras. Lite mer om racket då. Men det är ett racket som kommer med en rund utformning, en medelbalans och vikt på 360-375 gram. Kollar vi på materialet så kommer vi märka något som står ut sig lite där. Vi har ramen, inget konstigt, gjord på kolfiber. Men kikar vi på själva slagytan så är det gjort på naturliga materialet linne. Det här är någonting som jag tycker då i alla fall känns ganska mjukt och ganska skonsamt. Man jobbar också med i själva kärnan på racket en mjuk foam in i racket också. Så ja, hur den här kändes på banan då? Jag tycker att det var ett väldigt förlåtande, väldigt snällt och väldigt trevligt racket att spela med. Även om du inte kommer rätt i träffen så kommer du känna av en väldigt komfortabel och skön träffkänsla. Jag tycker också att om du inte slår på sådär jättemycket själv och inte har det där trycket på egen hand så kommer det här racket att hjälpa dig väldigt mycket med fart och kraft. Summa summarum dock är att det är ändå ett racket som tack vare sin form och balans som då är neutral ger ganska mycket kontroll och precision. Så att ett ganska allround-racket som jag tycker kan vända sig till allt ifrån helt nybörjare till motionärer till kanske en lite bättre spelare som då vill ha ett väldigt skonsamt och snällt racketval. Jättetrevligt att testa alla de här olika modellerna idag. Och är du som kund osäker på vilket racket du ska välja utifrån din nivå och din spelartyp, hör av dig till oss på Racketspecialisten, försöker vi guida lite och hitta ett så rätt racketval som möjligt. Tack så mycket!